Behöver din utrustning repareras? Vi utför gratis felsökning. Vi hämtar och lämnar hemma hos dig, helt utan samtal eller resor. Vi skickar ett kostnadsförslag innan vi reparerar, och vi fortsätter bara om du godkänner det. Smidigt, transparent och professionellt. Länk i beskrivningen. I denna video kommer vi att gå igenom hur du byter moderkortet på din HP Victus 16. Det här är en teknisk process som kräver noggrant arbete. Först och främst, låt oss samla våra verktyg. Du kommer att behöva 1. En stjärnskruvmejsel för att lossa skruvarna. 2. En platt skruvmejsel för att försiktigt ta bort plastdelar. 3. En antistatisk handledsrem för att skydda komponenterna. 4. En ren trasa för att hålla allt rent under arbetet. Börja med att stänga av datorn och koppla bort all ström. Ta bort batteriet om det är möjligt. Nu kan vi börja med att ta bort de skruvar som håller fast baksidan av datorn. Var noga med att hålla reda på var varje skruv kommer ifrån. När baksidan är borttagen kan vi se komponenterna inuti. Det är viktigt att rengöra insidan med en ren trasa för att ta bort damm och smuts. Detta kommer att hjälpa till att hålla datorn i gott skick efter reparationen. Nu ska vi fokusera på moderkortet. För att byta moderkortet behöver vi koppla bort alla kablar och komponenter som är anslutna till det. Var noga med att ta bilder eller anteckningar så att du vet vad allt ska tillbaka. Om du tycker att detta verkar svårt, kom ihåg att vi erbjuder Professionell diagnos utan förbindelser. När alla kablar är bortkopplade kan vi börja med att lossa moderkortet från chassit. Det finns flera skruvar som håller moderkortet på plats. Var försiktig så att du inte skadar några av de känsliga komponenterna. Använd din stjärnskruvmejsel och ta bort dessa skruvar. Nu kan vi ta bort moderkortet. Se till att du hanterar det varsamt för att undvika skador. När det gamla moderkortet är borttaget är det dags att installera det nya. Placera det nya moderkortet på plats och skruva fast det med samma skruvar du tog bort tidigare. Anslut nu alla kablar och komponenter tillbaka till moderkortet. Det är här det kan vara bra att ha anteckningar eller bilder som referens. Om du behöver hjälp med detta, kom ihåg att vi erbjuder upphämtning och leverans hem till dig. Inga samtal, inga resor behövs. När allt är anslutet kan vi sätta tillbaka baksidan av datorn och skruva fast den. Slutligen, sätt i batteriet och starta datorn för att se om allt fungerar som det ska. Om du har följt dessa steg noggrant, bör din HP Victus 16 fungera igen som den ska. Kom ihåg att vi alltid ger en offert innan reparation, så du vet vad det kommer att kosta. Tack för att du tittade. Behöver din utrustning repareras? Vi utför gratis felsökning. Vi hämtar och lämnar hemma hos dig, helt utan samtal eller resor. Vi skickar ett kostnadsförslag innan vi reparerar, och vi fortsätter bara om du godkänner det. Smidigt, transparent och professionellt. Länk i beskrivningen.